ingen stekarväst. Du vet som gubbar vad brukar mest. Ja, du vet ju hur de är. Det var fullt med folk vad jag kunde se, så jag tog och satte mig där bredvid. Jag frågade varför han var så sned, och då svarade han så här: jag hatar alla fem. Varenda spalt, de bestämmer till och med vad som ska vara falskt.